banken här då, som jag representerar. Där. Bara att inte blomma, även om vi vet att du ska åka bort så kanske du kan ha någon granne som kan vattna och plantera den här tiden. Ja, just det, han är ju hemma. Och sen så är det då ett antal kollegor som i förtjusning med att jag med dig då har... Jag har sparat till en resa att vara med. Där har jag ju inte varit. Nej. Då lämnar jag ordet till Lena, men jag vill också passa på innan det så att tacka Lena och det sekreterare då som har hjälpt till.